No, sorry. Okay. Is it a long battery time? I hope so. Not long enough. But you're not filming right now? Yeah, I am.
avsnittet med Gösta Lönnelli som gjorde sitt 50:e lopp idag. Han sa att det blev lite konigt på slutet, började suga lite i spåret, men rutinerad som han var, istället alltså mellan spåren. Och 14, då har vi ungefär 8 minuter kvar. Klockan 4 i avsnittdelning. Jajamän, 16.00 här på scenen i målet. Då är det en prisutdelning för de 15 bästa.